Hej, hej. God kväll, god morgon, god dag alla, beroende på när ni lyssnar på det här avsnittet. Jag heter Juho, jag är en 23 år gammal universitetsstuderande och för närvarande också en språkambassadör. Jag studerar på Hantinsvenska Handelshögskolan, det är mitt andra år där. Och för tillfället studerar jag också vid Helsingfors universitet. Mitt förhållande med det svenska språket i skolan, det går tillbaka till den sjunde klassen i högstadiet. Alltså jag var på sjunde klassen då jag började lära mig svenska i min hemort. Alltså jag kommer från Hämeenkyrö, från Birkalandet kallas för Tavastkyrö på svenska. Jag kommer ihåg att mitt första minne om svenska går kanske tillbaka till faktiskt till barndomen. Vi hade, alltså jag bor på landet och min pappa som är jordbrukare hade några arbetsdagar när jag var mycket ung. Alltså jag tror att jag var något 5, 6, 7, något sådant. Och vi hade några anställda faktiskt från Åland, tror jag att de kom från Åland. Och jag kommer ihåg att ha hört dem tala svenska någon gång. Alltså inget annat speciellt, tror jag. Därför att det är faktiskt ganska intressant att Birkalandsområdet och även Tammerforsområdet, man hör inte så mycket svenska här. Det är ganska intressant, speciellt i anslutning till faktumet att Tammerfors är nog en ganska stor stad. Så jag kommer ihåg att ha en gång hört någon prata svenska i Tammerfors. Så man har verkligen varit tvungen att söka efter möjligheter att använda språket. Det händer inte i vardagen. Jag tror att jag hade en tanke att jag skulle nog använda svenska även efter skolan. Men kanske förstås hade jag inte tänkt på att jag skulle använda det lika mycket som jag använder det idag. Och det är mycket trevligt att också se det här att omständigheterna kan förändras. Men jag måste erkänna att med tanke på det som jag redan sa, det, att man hör inte så mycket svenska i Tammerforsområdet. Jag tror att efter att ha flyttat till Helsingfors har jag använt mest svenska i hela mitt liv. Därför att det finns nog ganska många svenskspråkiga invånare i Helsingfors. Och jag antar att ju närmare man kommer antingen västra kusten eller huvudstadsregionen, då desto mer hör man svenska. Det var på mitt andra år i gymnasiet då jag bestämde mig att ansöka om Handelshögskolan. Det fanns två handelshögskolor i Finland som jag var mest intresserad av. Det fanns Aalto-universitetet i Espoo. Och den andra som jag inte var intresserad av var Hantinsvenska Handelshögskolan i Helsingfors. Och det var ett ganska svårt beslut för mig att hitta någon betydelsefull skillnad mellan dessa skolor. Men efter att ha jämfört dessa skolor kom jag till en sådan slutsats att jag kommer att välja Hanken, det vill säga en svenskspråkig skola över alla andra. Därför att jag vill ju lära mig det där språket. Jag ville åstadkomma bra kunskaper i svenska. Och jag på något sätt redan då förstod och insåg att man måste, på engelska säger man, att man måste go the extra mile. Ifall man vill få bra kunskaper i något språk. Jag började på Hanken, det var hösten 2019. Jag hade just varit i militären i ett år. Det var en ganska intressant period i mitt liv, jag måste erkänna det. Det var en intressant period i mitt liv på många sätt, kanske på grund av detta att för det första hade jag flyttat till Helsingfors och det var en ny stad för mig. Men också därför att Hanken var ju en ny miljö för mig. Det var något helt nytt för mig på många olika sätt. Den första var kanske detta att man studerade på svenska. Och också detta att kanske när det gäller för kultur, det var mycket olikt också på det där sättet. Därför att jag kände som om alla andra på Hanken hade bekantat sig med varandra redan
på dagis eller militären eller via någon annan konnektion. Och jag kände mig som, jag skulle beskriva mig som svart får. För att jag var ganska olik i jämförelse med alla andra. Och jag måste erkänna att det var ganska utmanande. Jag måste säga att majoriteten av alla människor som jag stöttade på under min första höst på Hanken var mycket öppna och de var mycket trevliga och de ville ge mig en sådan känsla att jag känner mig välkommen. Men det fanns nog ett par personer som kanske såg det som lite konstigt att varför skulle någon ens komma till någon svenskspråkig skola ifall de ens kan inte det där språket. Men jag vill ändå betona att majoriteten av alla människor uppskattade detta att någon hade fattat ett sånt beslut att okej, jag kommer att gå till en svenskspråkig skola fastän jag inte har svenska som modersmål och jag kommer att utmana mig själv och jag kommer att lära mig det här språket och jag kommer att bekanta mig med den här nya kulturen. Det var mycket trevligt att åtminstone majoriteten av människor såg det som något värdefullt och var glad över det här beslutet. Jag började prata svenska sedan dag ett. Och det är något som jag rekommenderar för alla att göra. Att ifall, låt oss säga, ni börjar på en svenskspråkig skola eller ni går på utbyte eller något motsvarande, det lönar sig att använda språket redan från början. Och orsaken till det, det finns många orsaker för det, men kanske en av dem är det att man får den rätta attityden från början. Att jag har kommit hit för att lära mig det här språket och jag vet att det kommer att vara utmanande i början, men jag ändå försöker. Jag fortsätter att försöka. Och det är exakt det som jag gjorde i början. Alltså, jag tror att jag pratade ganska bra rallyruotsi på finska, skulle man beskriva det. Det var ganska hemskt. Det är mycket viktigt att man vågar öppna sitt mun. Alltså, även då man inte har färdiga kunskaper i något språk. Det är ganska intressant att jag skulle nästan påstå att man inte ens kan få bra kunskaper i något språk innan man vågar öppna sitt mun och göra misstag. Det är enormt viktigt att man vågar göra misstag. Jag har lärt mig mycket, mycket mer från alla mina misstag än någon framgång i livet. Jag tror att sättet med vilket jag kom över min rädsla att öppna munnen går tillbaka till mitt utbytesår i USA. Jag var på utbyte i USA efter mitt första år i gymnasiet och jag tror att det har hjälpt mig ganska mycket med att också anpassa mig. Det var ganska, på något sätt visste att det här är det enda sättet att lära sig det här språket. Ifall man inte vågar öppna sitt mun, man ska inte lära sig det här språket. Viktigast är det att man har den rätta attityden. Jag gör många misstag även idag. Jag har antagligen gjort 100 misstag redan på det här avsnittet. Men det spelar ingen roll. Viktigast är det att man, alltså sin kommunikation är så stark att den andra personen förstår vad man försöker säga. Det är viktigast. Det spelar ingen roll ifall ordföljden eller något annat är fel. Här säger jag inte att grammatik inte är viktigt. Det är inte det som jag säger. Utan i Finland händer det kanske ofta så att vi brukar tänka på sånt sätt att ifall vi har någon mening i huvudet och man inte är helt säker på att om det är 100% korrekt, det lönar sig att hålla sitt mun stängt. Så jag tycker att det är inte den rätta attityden att närma sig det här fenomenet. Viktigast är det att man kan tala fritt och att man kan liksom tala med passion. Och andra kommer också att uppskatta din attityd om du vågar göra misstag. Det är åtminstone något som jag uppskattar med till exempel om någon har kommit till Finland, emigrerat till Finland och de frågar mig något. Så det lönar sig att våga prata fritt. Mitt pinsammaste språkfel, det finns tydligen många, men
Något som jag kan tänka på omedelbart, det kanske det går också tillbaka till mitt utbytesår i USA. Jag var på utbyte i USA från 2015 till 2016. Så det här har på ett sätt inget att göra med svenska, men med språkinlärning ändå. Jag bodde i två familjer under mitt utbytesår. Jag hade två familjer där jag bodde. En gång var jag på restaurang med min annan familj. Och vi skulle beställa något. På listan läste jag att det finns, jag tror att det heter bläckfisk. Bläckfisk på svenska. Jag trodde att bläckfisk var, liksom, det är naturligtvis octopus på engelska. Och jag hade just tittat på, alltså, den här James Bond-filmen Octopus, och jag sa det till liksom servitören att jag skulle vilja ha Octopus, och liksom min familj tittade på mig att liksom, jag var liksom, jag blev röd, lika röd som en tomat. Det var mycket skämsamt, alltså, det var hemskt. Det var kanske det. Det finns samma språkfelet i hela mitt liv. Idag brukar jag använda svenska dagligen, och det finns många situationer där jag använder det svenska språket. Och förstås använder jag svenska med mina studier, men jag använder också svenska med mina finlandssvenska vänner. Det har blivit ganska naturligt att man använder svenska, och man inte ens tänker på det, så det har blivit ganska bekvämt att använda. Att kunna svenska har haft en stor påverkan på mig. Det är något som jag har börjat inse lite efteråt. Och något konkret exempel som jag kunde ge, det är kanske detta att i vår kommer jag att genomföra min praktik i Stockholm. Jag kommer att arbeta på ett litet konsultföretag som ger konsultering till finska små och medelstora företag som ska expandera till den svenska och norska marknaden. Och det är ganska intressant och spännande att mina blivande framtida arbetsgivare är faktiskt tidigare studenter från Hanken. Och jag skulle påstå att jag inte skulle ha fått det här jobbet hade jag inte kunskaper i svenska. Och det är ganska intressant att till exempel när jag hade jobbintervjun och jag började prata svenska med dem, vi insåg att hej, alla av oss har studerat på samma skola. Man märkte hur det förändrar, alltså den där interaktionen mellan människorna, om ifall man har något gemensamt. Och det är en av de första tillfällena då jag verkligen har märkt att vad det betyder ifall man kan några andra språk förutom engelska. Det finns många, många bra orsaker för att lära sig för det första svenska, men också andra främmande språk. Ibland kommer människor till mig och frågar varför behöver man studera svenska. Jag har brukat berätta för dem en berättelse, och det här går tillbaka till högstadiet på 9:e klassen, och jag ska aldrig glömma det här. Det var min engelsklärare som sa till mig att Johan, när du går till arbetslivet ska engelska inte längre vara en språkkunskap. Då förstod jag det inte egentligen, att vad hänvisar hon till då hon säger att det inte är en språkkunskap då jag går till arbetslivet. Efteråt har jag tolkat hennes tanke på sådant sätt att ibland kallas engelska för lingua franca, vilket betyder att det är ett allmänt språk. Och jag skulle säga att därför att det är ju ett allmänt språk, därför att det är ju lingua franca, är det inte en språkkunskap. Jag vill berätta för alla som studerar svenska eller funderar på att studera språket, ifall ni vill till exempel förstärka er konkurrenskraft i arbetsmarknaden, lönar det sig absolut att tillägga
en språkkunskap till er meritförteckning. Och det är inte bara att man kan säga på sin meritförteckning att man kan det här språket, utan det kommer också att expandera ditt tänkande. Alltså efter att ha lärt mig mer och fått bra kunskaper i svenska har jag blivit mer intresserad av andra främmande språk också. Så det har en enorm betydelse på hur man ser världen, vad man tänker att man är kapabel av. Eller, det finns många, många saker som det kommer att förändra om man bara vågar ta det första steget. Något som jag vill säga för alla som studerar svenska, eller det här också gäller andra främmande språk också. Så det som jag vill säga för alla intresserade av språkinlärning är det att våga prata fritt. Våga göra misstag. Det enda sättet att lära sig ett språk är genom att försöka och göra misstag och igen försöka och göra misstag. Och slutligen kommer man att inse att hej, jag har faktiskt åstadkommit ganska bra kunskaper i det här språket. Det är ju ganska roligt att se att när man gör misstag, när man lär sig ett språk, så då ser man att hej, nu utvecklar det mig själv. Det är härligt att se. Alltså jag älskar misstag. Därför att då vet jag att det finns utveckling.